Hampus, ja. Jag vet att du är förståndshandikappad. Ja, men du brukar fråga mig hur det gick till när jag flyttade från Trelleborg till Malmö och hur det kom sig att prinsen signade mig. Ja, hur gick det till? Där är den här historien. Hoppa av 146 någonstans i Malmö stad. Jag ville slå igenom och tjäna lite pengar och få lite groupie hos alla de där. Min polare King Brian sa, det finns skumma typer där. Bäst du tar med din Rambo-kniv och glöm inte dina combat boots, boy. Yo, vem är vitingen där? Med en fjäder i sin hatt som ett sär. Vi rånar han och styckar han, jag svär. Trelleborg nollar inte välkomna här. Det här är Malmö stad, din bonläpp, se och lär. Låg däckad på marken och de tog sig friheter med min kropp. Men ni slår inte min freestyle, så jag spottade en rad och den var riktigt bra. Låg medvetslös någonstans i Malmö city. Men när jag vaknar upp så jag en underbar kvinna. Titta ner på mig, så jag måste ändå säga. Vilken underbar dag. Han är vit i mitt fall. Ja, jag älskar just idag. Till henne, drack ett gott rött vin. Hon sa hon hade pojkvän, jag kunde varken hålla mig eller mina händer vid styr. Aj, aj. Jag fladdrade med tungan, klädde av mig helt näck. Hon ringde snuten, blev senare dömd. Inget jag är stolt över idag. Yo, vem är vitingen där? Med en fjäder i sin hatt som ett sär. En sexualdåre, jag svär. Gripen får ett övergrepp, spräckte hennes överläpp. Dessutom efter själva grejen, vilket kräk. Jag tog min keps och jag drog till Värnhem sen. Stoppade vid Karoli och la en beatbox. En liten beatbox från Malmö stad. Ingen verkar bry sig. Jag fick bara några kronor. Skulle just dra när jag såg en snubbe komma fram och han sa någonting om viting. Ja, vem är vitingen där? Med en fjäder i sin hatt som ett sär. Möjligen sexförbrytare, men detta är den bästa freestylen någonsin hört, ja, jag svär. Vi signar han och blåar upp som Petter nu och här. Vilken underbar dag.